Hur mycket vill du ha på bilen då? Jag får ju plats med Borlänge och Falun på längst fram. Vill du att jag delar upp det och kör Avesta på släpet, eller vill du ha allting på bilen? Vill du ta Avesta på släpet? Avesta på släpet. Allt annat för på bilen då? Ja. Okej. Då kör vi. Jajamän. Tjena. Jajamensan. Fan vad gud. Ja, nu ska vi se. Jag ska lasta till var jag trä. Jajamän. Du ska inte vara så mycket. Nej, det, jag tror att det är den där traven som är där. Ah. Öppna upp och kasta ett band eller någonting så kan jag slänga upp det lite snabbt emellan. Vi ska in i en stang. Ja.
Ja, gör det. Okej. Har du lust att göra en snabb lastning? Det är 600 buntar. Vad sa du? 600 buntar till Varberg trä. Vad sa du? Ja, det är enkelt. Du trycker in 2 buntar. Och sen lägger du 4 framför. Så på längden 3, så som vi brukar lasta av den. Det kommer gå bra. Jag är ju här, så jag ser vad du gör. Jajamän, bästa. Hej. Han har inte tagit... Det är de som står här på kanten. Han har inte tagit papperna, så du får visa honom papperna. Ja. Ja, de 3. Eller de 6. Men papperna är i facket. GDL. Det är det. Tror jag. Du får kolla. Du skämmer inte ut. Ja, då tar du 2 och så trycker in, eller tar 4 och så trycker in dem längs kanten. Ja, precis. Han ska skriva på första sidan. Ja, precis. En gång till. Ja, du puttar in dem som du har. Och sen, inte hela vägen. Ha lite marginal. Tabbar nu så har jag det på film. Inte hela vägen. Aha, du tar du långgafflarna och så drar du dem på utsidan. Alltså, och så bara side shift. Vad sa du? De är här. Det räcker med en gaffel. Svisa. Han bara, fan har du GoPro på pannan? Jävlar vad fränt. Ja, du har inte tryckt in dem ju. Men jag trycker in dem då. Ja.
Nej, men ja. Akta, akta. Vill du inte ha alla på samma? Nej, jag vill ha en uppe på. En uppe på? En uppe på. Jajamän. Man kan ställa dem två högt så får de plats hela vägen in. Jag inte? Ja. Ja, jag vet inte, du får fråga honom, jag har... fattar jag ingenting. Vissa är hjärndöda. XL Siljan i Falun, kan jag lägga den här eller? Det är den ensamma fibopallen där. Bakom. Det här, när vi kommunicerar med varandra, kommer också upp på YouTube. Det är varmt här inne. Jajamän. Översta. Det är A-pappret. Ja, räknade du så att det stämde också? Ja, stod det 6 på pappret också. Jag lyssnade på en podd där de är från Ystad och sånt där skit. Det låter så jävla roligt när de pratar.
Jag låg där med bossan och väntade. Om de kommer då skjuter jag dem. Hon bad mig att sätta mig på sängkarmen. Så jävla gött. Skäggabiff. Skäggablod. Han vill ha så. Ja. Jävla stockholmare. Så jag var helt ärlig så hörde jag inte vad du sa, jag bara svarade. Ja. Aha. Har han glömt en sån? Jag är lite osäker på vilken du menar. Aha. Det kan vara Axis. Farmor idag. Ja. Ja, den ska, ja just det, längst bak ska den. Ja. Ja. Det är typ 2-3 dagar. Fett. Ja, men fett skönt. Det är bara allmänt skönt. Tänkte, hon börjar i förskolan på måndag. Så det kan vara kul för henne att hänga lite. Ja, ja men precis. Ja. Ja, hon är ju så jävla dålig. Så. Vill du ha en kant eller mitten eller längst in? Alla inom bara. Är det bara... Ja, 7 bunt. Bunt. Eller 6 bunt och sen är den ovanpå då. Så det är 7 kolli totalt. Hur många band behöver jag ha då? Jag skulle säga 2 på ena och 1 på andra, men... Ja. Ja. Hur många band behöver jag då?
operation? Jo, men hon har inte fått något hjärta. Hon väntar ju på att få ett hjärta. Så hon kan ju ringa när som helst, då får hon ett privat chartrat plan ner till Lund. Ja, ja. Hon väntar ju fortfarande. She is on the curve. Ja, men. Va? Ja, men hjärtat måste leva också. Det kan ju vara så... Ja, kroppen... Alltså hjärnan kan ju vara död. Men kroppen lever. Och tänk dig att du har slagit... Tänk dig att du kommer få ligga i koma i resten av ditt liv. Du är liksom hjärndöd. Men kroppen lever. Och det är så de avgör. Och så får familjen liksom skriva på någonting. Så. Ofta så brukar det vara så här motorcykelolyckor och sånt där. Eller bilolyckor. Så brukar de ju fråga liksom, vad skulle ni kunna tänka er? Han kommer aldrig kunna vakna. Men kroppen lever. Och han skulle kunna göra nytta med andra. Som behöver organ. Inte? Jag tror fan att jag hade gjort det. Men det är väl bara för att vi har en i familjen som behöver. Tänkte så här, de säger så här, men han kommer vakna. Han kommer säkert vakna och då är allting bra igen. Då så liksom säger läkaren, nej men han kommer aldrig att vakna upp. Ja. Och så kan de ju liksom säga så här, vi har folk som ligger och väntar på hjärta nu. Skulle ni kunna tänka er att göra det? Vänta lite. Hallå? Jag kan blod inte. Okej, give me... I'm just gonna load this 5 minutes and I help you. You can drive in. I can drive in? Yeah. Okay. Just det går att samla nu, by the way. Fan, det här kan ju bli ett nice koncept. Jag sitter och snackar med dig samtidigt som jag håller på att lasta och grejer. Det här kan ju vara ett nice koncept på YouTube. Att jag sitter och lastar och pratar. Och så pratar sitter och snackar allmänt så här, typ som en podd. Skulle man liksom klippa in ljudet från dig också? Ja. Ja, skulle behöva prata engelska kanske för att nå the international people. Yes, no problem. Here we go. First English episode of us talking shit. Ska jag dela upp dem på en högt, eller? En högt? Ja. Sista lyftet. Ja. Ja.
All right, guys, this was a long loading. Hope you enjoyed it. I don't have many loading videos, and I will continue load some more, and I will film it. Yes, yes, very good, very nice. Jag har tre lossningar. Får inte av sig. Ja, jag gör det. Jag hörs ändå. Hej, jag gör det. Ja, hej, hej. Thank you for watching.